Det här är den andra delen av serien kring kristen djupmeditation. Och den här delen handlar om det som kallas för den annorlunda kunskapen, eller icke-vetandet, eller den olärda kunskapen. Och serien går under rubriken med två ögon ser man djup, med ett yta. Vår tid upphöjer det logiska och metodiska tänkandet överallt och på alla områden. Den kalkylerande och resonerande hjärnan beundras storligen. Och den är ett underverk i sig. Men det är bara det ena ögat. Det är det ögat som ser världen och alla dess fenomen med hjälp av abstrakta begrepp och tolkar dem med abstrakta begrepp och strävar till ett någorlunda rationellt beteende. Att se med bara ena ögat skapar ett linjärt vetande inom historia, inom ekonomi, inom teologi, inom psykologi. Och vår världsbild i västerlanden är helt och hållet nästan styrd av ett linjärt vetande. Och kyrkan är i samma båt. Det har resulterat inom kyrkan det märkliga fenomenet att tron har blivit till att bestå av en tro på en tro. Och för att moderna människor ska kunna tro på en tro så har den linjära processen sedan lett till att man måste förklara, man måste beskriva, man måste undervisa och det måste omtolkas. Det är det som pågår från predikstolar och från talarstolar. Och den processen är en del av det ytans linjära vetande. I det linjära vetande skapas en märklig måttstock. Ett motsatstänkande där man delar upp världen i för och emot. Man delar upp världen i hedningar och kristna. Gudomlig och världslig. Man delar upp den i man och kvinna. I barn och vuxna. I heterosexuella och homosexuella, i män och kvinnor, i ful och frisk och i kvinnopräster och manliga präster. Hela den här uppdelningen är liksom ett rutnät över den linjära tänkades yta. Och så blir vi att tänka våra liv. Vi tänker vår andlighet. Vi tänker vår Gud. Och vi tänker oss själva. Vi tror att vi är det vi tänker och känner. Och det resulterar i en andlighet som är något att tänka på. Bland andra saker att tänka på. Och då blir andligheten ett objekt. Och jag blir ett objekt. Hur rätt hade inte den underbara Augustinus? Du skönhet uråldrig och så ung. Du var i mig men jag var utanför mig. Inom meditationsrörelsen brukar man med visst nöje berätta om hjärnforskningens påstående att man tänker 60 000 tankar per dag. Och noterar tillsammans med hjärnforskarna att 90% av dem är upprepande tankar. Saker man går och nöter på dag efter dag. Så det är väldigt få nya tankar man tänker. Och en del säger 90 det är för lite, 95 eller 99. Det är sånt som ständigt brusar i oss. Och därför understryker man inom den kristna meditationen. Du är inte dina tankar, du har tankar.
Du är inte dina känslor, du har känslor. Och den gamla munken från 300-talet, Evagrios av Pontos, han framhåller att det är en väsentlig skillnad mellan den resonerande hjärnan och den som får kunskap utan begrepp. Så de kunde det redan då. En kunskap som Augustinus kallar för den olärda kunskapen. Och den åländska teologen, mystikern, om man nu får använda ordet mystiker, och författaren beskrev detta i sina skönlitterära verk som den annorlunda kunskapen. Det är en kunskap. Det är inte palder och jål. Det är en kunskap som genomsyrar allt. En kunskap som grundar sig i erfarenhet. Och det är en kunskap som uppstår när man ser med båda ögonen. När man ser med det analytiska, metodiska, logiska ögat samtidigt som man har det inre ögat öppet. Och det är en kunskap som är icke-dualistisk, som inte delar in världen i för och emot, i man och kvinna, i hedning och kristen. Och det är därför som Paulus kan säga: nu lever inte längre jag, utan Kristus i mig. I den kunskapen. I den djupa. I kunskapen med två ögon. Det är den kontemplativa kunskapen. Den lärda. Förlåt, den olärda kunskapen. Så när Augustinus på pingstdagen predikar för sin församling, så har han mod att säga och kunskap att säga det vi nog aldrig har hört i våra kyrkor. Han säger: du är mysteriet lagd på Kristi bord. Du tar emot mysteriet som är du själv. Till det som är du kommer du att säga amen. Så våga släppa taget.